Du ska inte släppa in vem som helst i ditt kök. Vi bryr oss om vad du äter. Gör det du också. Ulla Pelles attraktiva matlagor kan vara din räddning. Matstrategi för kloka människor. Playing to audience of one och för där fem presenterar Det är vi som är TV. Episod 3. Hej. Hej. Vill du? Nej, jag undrar bara vad du håller på med. Jo, jag lyssnar på två av låtarna som är med i Sången om mitt liv. Ja, det gör du. Och du gråter. Det är faktiskt otroligt gripande levnadsöden som har blivit två väldigt gripande sånger. Så pass att du gråter. Jo, jag vet. Jag bryr mig bara väldigt lätt om andra människor. Och djur. Ja, men att sitta och gråta är inte samma sak som att bry sig om. Men här, lyssna. Nej. Är du rädd för att klämma en tår? Kom igen nu. Det är inte så farligt. Ja, men jag har ingen lust. Dessutom så får du säkert inte spela den där för vem som helst. Men... du är inte vem som helst. Jag vill inte ha några hemligheter för dig. Men den där gör ingenting för mig, så jag hoppar till nästa. Ja. Ja, jag är här. Min vän Maxim. Är du vaken? Klockan är inte så mycket. Ja, det är klart jag är. Jag har burit på en sak som du sa till mig. Du sa, om man undviker att titta sig själv i spegeln så blir risken större att man inte gillar det man ser. Har jag sagt det? Det har du. Och det är helt sant. Kommer du ihåg vad du sa efter det? Om det inträffar så kommer jag hjälpa dig att slå sönder spegeln eller plocka upp dig. Mm. Jag behöver bli uppplockad. Vart är du? Alltså, jag borde känna mig jävligt nöjd och glad. Men jag gör inte det. Jag saknar att du är med och att du... känner dig glad för att det går bra för mig. För att jag får beröm. Och för att jag fattar det här istället. Du vet den där elefanten som du undrade om den fanns i rummet. Jag älskar den. Det är ett underbart magnifikt djur och jag tänker mata den och se till att den mår bra. Och om någon annan ser den så jag tänker inte bry mig ett jävla skit. Jag älskar alla elefanter. Står du på dass och skriker att du älskar elefanter? Ska fan folk tro att du är lika tokig som pastor Grundström? Sluta med det nu för fan. Kom ut och dricka alkohol med oss, fan. Jag försöker bara påminna mig om någonting jag måste komma ihåg. Att du älskar elefanter? Bra, men kom nu. Klockan börjar bli mycket bara. I förhållande till vad? Till jäkligt mycket. Vi firar din befordran. Jäkligt mycket finns fan inte. Mer kimpan till folket. Vad ska du göra på taket? Frisk luft, Leif. Frisk luft med utsikt. Frisk luft är fint. Ja, det är ju det. Seriöst. Vad ska du göra på taket? Inte hoppa. Nej, jag ska inte hoppa. Vi har en historia av tokigheter i det här huset. Det mesta före min tid. Jag lovar att jag inte ska hoppa. Pokémon? Pokémon. Ja, absolut. Du avslöjade mig där. Du är inte den första. Dörren går lätt i baklås. Ställ upp den ordentligt. Så jag slipper springa upp och rädda dig.
Eller ska jag vänta? Nej, men det kommer du slippa. Gå ner och vakta dörren där nere istället. Hallå. Var är du? Jag är här. Välkommen min vän. Slå dig ner. Har du en cigarett så är det extra välkommen. Har du varit utelåst här på taket sedan lunch? Så är det. Varför har du inte ringt ner till receptionen och bett dem öppna? Jag tänkte på vad du sa, så jag har suttit här begrundat reflektionerna av mig själv, fast jag egentligen inte kan se dem. Sen så har jag rökt en massa. Vad har du kommit fram till? Fimpa smakar inte gott. Jag har insett att jag har ett behov av att fly, vilket inte är något konstigt. Nej, det är inte. Varför tar du tabletter? Jag minns knappt. Jag känner mig sjuk ibland. Och vad är det för fantastiska piller du tar då? Om du vill så kan vi kalla det medicin. Jag vill verkligen berätta för dig vad det är. Det är så gott som den första arbetsuppgiften jag fick på det här stället. Vad äter han för tabletter? Men nu är det så, kolla. Jag har pillat bort etiketten. Ursprungligen så hade jag flera. Men jag tror att det är min sista medicinburk tyvärr. Gör en läkarundersökning så att du får medicin för de där kramperna som du har. Varför gör du grimaser? Jag tror liksom att det inte är någon bra idé. Jag håller säkert på att dö. Men det är ju det vi alla gör. Åh, kära Jesus. Han är också död. Kan jag göra någonting för att få ner dig från det här taket? Det är kallt, jag är trött och jag orkar inte vara här. Du kan bara sitta med mig här. Ta en tablett med mig. Så får du reda på om det har något att göra med att bete mig. Och kanske varför. Ibland måste man verkligen våga gå till grunden med problemet. Maxim, du sover. Ja, men det är min lunchrast, så det är väl okej. Men inte i lasagnen. Ja, men det här är morsäcken. Är det okej att jag sätter mig här? Ja, du får sitta vart du vill. Kan inte du skicka en servett? Var det livat igår? Nej, det var inte. Alltså, jag menar livat som i en massa jobb. Jag har suttit på ett tak och pratat hela natten. Och sen plötsligt så var det morgon. Men vem då? Ja, men det är sekretess. Hen har ringt mig. Hen, vem då? Hen som undrar om hen vet något om det hemliga projektet. Gör hen det då? Hen gör ju det. Jobbar där nu. Kul för hen. Ja, men jag har sovit klart nu, så jag måste vidare nu, men vi ses. Men behöver inte vi prata? Ja, du kanske behöver det, men jag behöver inte lyssna. Säkert? Ja, helt och hållet. Ja, ni vet ju att jag är en ärlig person och så. Vad har du gjort? Alltså, nu behöver ju inte du komma och anta en massa saker. Vad är det du vill berätta? Ja, det finns en video med mig på internet. Den har snart 10 000 träffar. Har du kläder på dig? Men det är väl klart jag har kläder på mig. Vem tror du att du snackar med? Det är jag som kastar av några skitungar från mitt tåg. De höll på att föra ett jävla liv och inga vakter fanns i närheten. Så jag slängde av dem. En av dem störde sig så jag nitade honom. Boom! En högerkrok och jag, nu ligger den uppe. Du riskerar att bli använd för misshandel. Ja, låt dem. Hur gamla var de? Du, jag kollar inte lägg. Det vore ju bra att veta om de var 18-19 eller om de var 12. Du, jag slår inte barn. Jag har 3 barn själv. Det här är... Det är ingen som kommer att störa mig när jag pratar. Ja, men det kanske stör andra. Du, vad säger du, Betty? Vore det skönt att veta hur gamla de var? Jag tror att vi måste uttala oss om det här. Annars kommer rykten att spridas. Du vet hur det är med rykten och Simon. Ja, vad var det där då? Du kan ju inte sprida rykten om att Elias pinkar i brallorna. Men jag har inte sagt någonting om att sprida någon rykten. Nej, men du antyder kraftigt. Jag sa att det kunde hända. Jag sa inte att det skulle göra det. Boj! Jag vet att du är formsyster, men jäklar! Vad? Ja, jag tittar på ditt YouTube-klipp. Respekt! Ja, vad jag kan se så är några av skitungarna i 20-årsåldern. Titta här. Hej! Du hörde vad jag sa! Om ni inte sköter er så får ni fan kliva av! Va?
Vart är vår vingliga vän Pastor Grundström? Ska inte skämta om vingligheten. Han behövde bara en dag på att vila upp sig. Du verkar ha fått riktigt bra kontakt med honom. Ja, vi har pratat en hel del. Det finns ett rykte att du har haft sex med pastorn på taket. Det där är skitprat. Och vad har du med det att göra? Barn är så härligt nyfikna. Ja, men angår det dig vem jag har sex med, den hemska lilla skithög? Elias, hur grym kommer inte du att bli när du kommer i puberteten? Han kommer bli en äldre skithög. Nej, men så det säger man inte till ett barn. Jag tror han får för bild av vuxna. Ja, men det där är inget barn. Det är ett 10-årigt monster. Snart 11. Maxine, nu tar vi det lugnt och slutar upp med att skrika åt barn. Ja, men ni tror att han är en ängel. Men har ni hört när han pratar i telefon med sin mor? Han häver ur sig precis vad som helst. Maxine, det är bra nu. Ha lite ofrivillig ledighet. Det klarar du väl av, Max? På riktigt? Varför har du fått reda på det? Du bara kommer till mig. Hoppas att vi ses snart igen. Maxim? Ja? Kan vi gå ut? Ja, men det spelar ingen roll. Den här personen får ju reda på allt i alla fall. Japp. Det känns som allt här är mitt fel. Ja, men ta bort den känslan. Hur skulle det kunna vara ditt fel? Det här är jag och där är du. Grattis i befordran, jag menar det. Ja, tack. Men det känns inte som det borde... Ja, men det går över. Vad ska du göra? Jag jobbar på mitt humör och kollar upp ett par saker. Det är bara ett par dagar. Hej, Hoffman. Hej, det här är Maxim Sipowski från Glad TV. Jo, jag har precis för mig att jag säger till dig att jag inte vill prata med om det här. Du får undersöka vidare på egen hand. Men det är det jag gör. Jag frågar dig en gång till, fast jag vet att du inte vill prata mer om det här. Men du var observant, Harry. Men jag är intresserad av att få reda på om det finns några oegentligheter på Glad TV. Finns det en framtid där? Är det en plats som man vill arbeta på i längden? Ja, jag är inte mycket för att ge råd, men stick med den stora chansen. Jag menar det. Snart så kommer du börja tänka som de märkligaste saker kommer att vara. Då är det plötsligt ingen som märker om det då och då råkar brinna. Men jag ska inte kräva dig på sanningen, Hoffman. Vad menar du? Man ska inte kräva någon på sanningen, då är det risk att de förvanskar den. Men du tror att jag börjar sjunga bara för att du citerar mig. Hej Kim, vad fan? Det har bara gått 3 dagar, är du redan vilse? Nej, jag tänkte bara komma ner med lite fikabröd. Du vet, som tack för tiden. Det har varit kul. Vad tungt det var här. Nej då, alla ränner runt med ärenden bara. Går det bra där uppe? Ja, visst. Och här då? Ja, allt var ju mer eller mindre klart. Kan man få höra den där låten? Den sista. Hur blev det med texten? Ja, det kan vi nog ordna. Men just nu är folk i studion. Jag vill inte störa. Och ni har fortfarande inget premiärdatum? Det kommer. Är det kul där uppe? Det händer inte så mycket. Mycket prat. Det är en väldigt spännande program i det. Okej, ja, jag vet inte vad det är. Alltså, på riktigt? Varför gör du inte det? Nej, men jag har ju utvecklat det här och de litar på att jag tar hand om det. Jag är nöjd och jag har inte tid med något annat. Ja, knappt något privatliv. Men man blir en del av produktionen, vet du. Men du, jag tar en kaka, för annars kommer jag inte få någon. Jag älskar de här garbokakorna. Jag förstår inte. Vad skulle vara någon som bryr sig om det här nu helt plötsligt? Det var ingen som gjorde det då. Var är du, heter du igen? Mitt namn är Maxim Sipowski. Jag har fått ditt nummer av Efraim Hoffman. Den jäveln. Jag undrar om du kan berätta för mig vad som hände under utredningen av de bränder som har drabbat företaget Glad TV. Det här är inget mysterium. Det börjar brinna. Människor blir skadade. De fick pengar. Ingen vill prata om det här. Vad ska du göra med den här informationen? Vad är du här? Du börjar jobba igen imorgon. Ja. Jag behöver prata lite. Jag saknar dig. Okej. Jag är här. Okej. Programmet heter Det är vi som bestämmer. Jag tror att jag älskar dig. Jag ligger med dig för att du berättar hemligheter. Det gör ingenting. Jag älskar dig. Men jag slutar med det. Det gör mig bara förbannad. Förbannad? Ja, det där får en bara inbilla sig att man förtjänar mer än vad man behöver. Ja, men ja, jag förstår att du inte är van att prata om känslor. Shh. Så här är det.
De har gjort en omfattande undersökning av svenska folket. Och sedan låtit en jury plocka fram 40 personer utan tidigare politisk erfarenhet. Och de ska bilda ett parti och skugga regeringen efter nästa val. Det kommer förändra den politiska kartan i Sverige totalt. Så klart, de här namnen på de 40 personerna är väldigt återvärda. Ja, alla partier lär ju vara ute efter de där namnen. Bland annat. Men vet du vilka de här 40 är då? Men jag vet att det finns en lista. Inlåst hemma hos Carl Axel Barntoft. Alltså, vet du vad jag har hittat? Vill jag veta? Vid 4 tillfällen så har det brunnit här på Glad TV. Vid samtliga tillfällen så har misstankar riktats mot Carl Axel Barntoft. Var har du fått det därifrån? Jag har bedrivit en del undersökningar när jag har haft ledigt. 3 personer har blivit gravt brännskadade. Jag har inte hittat dem, men ja. Jag har hört någonting om bränder, men det är så sant. Vill du ha ett glas vin? Ja. Men vad ska du göra med det här? Vad? Bränderna? Ja, men det finns inga bevis. Jag vet inte hur man ska gå vidare. Varför har du ens börjat rota i det? Du tycker inte att det är intressant att vår chef kanske är pyroman? Jo, men... Har du någon aning om hur mycket den här listan med de 40 namnen skulle vara värd? Nej. Hej, kul att se dig tillbaka. Vad var det du hette nu igen? Jag har hört att du blivit förvirrad när du fick släppa till. Ja, så förvirrad att jag irrar mig hit och äta lunch istället för att ta mig tid och gå till ett trevligare etablissemang. Det här stället som bjuder på det mesta. Ja, vad ska kolan äta då? Kolan åt ett äpple på vägen ner. Och så har jag mitt kaffe här. Har du hört förresten att Kimpan har fått fast anställning? Mm, det är kul. Jävligt kul. Jag känner mig nästan lite stolt. Det ska det väl vara. Ja, nästa gång kanske det är din tur. Mm, det kanske det blir. Hej Kim, gratulerar till den fasta anställningen. Tackar. En Kimpan. Har det varit en tung dag? Syns det. Man har sålt sin själ för en fast anställning. Så är det ju. Ja, det vet jag inte riktigt om jag har. Jag har en fast anställning och jag vet vad man får offra för att få den. Det gäller att sticka med så mycket man kan. Eller acceptera att man är en del av maskinen. Fan vad glest det är här ikväll. Det är jobbmobilen. Ja, jag hör det. Hallå, det är Kim. Det är Solange. Känner du dig pigg och utvilad? Ja, jo, visst gör jag det. Det är nu det händer, Kim. Ja, det är Maxim. Förstår du vad du har gjort till lilla amatör? Vadå? Du har pratat med en person som en gång i tiden var en utmärkt polisman. Och sen som av en händelse så råkade inte hans bil starta så han och hans barn kommer för sent iväg på en semester till deras sommarstuga. De kommer ner en dag senare än beräknat. Men den första natten som de skulle ha varit där så brinner stugan ner till grunden. Han hade sina barnbarn med sig. Så vem har du sladdrat med, Maxim? Fan vad skönt att du kunde komma. Alltså jag håller på att freaka ut. Det här är helt jävla sjukt. Vad är det med dig? Du ser helt jävla blek ut. Jag har nu hand om säkerheten över namnen som ska medverka i. Det är vi som bestämmer. Jag har inte alla detaljer, men jag kommer att bli skickad och hämta dem. Jag vet inte var och jag kommer få instruktioner om morgonbitti. Vad gör vi? Gör vi det här? Säljer namnen. Är inte det en bra sak att göra? Det är tv-program som kommer påverka regeringen. Är det inte rätt att vi säljer namnen? Ja, jo. Alltså, vi kanske kan fika att du blir rånad. Jag lär ju bli ombedd och söka nytt, oavsett. Jag behöver sova så jag kan tänka klart. För det här, hur ska det här göras? Ja, men sätt dig ner. För du är med. Visst är du med? Kolla här då! Här kommer jag med laxen som jag fångar. Wow! Men morfar, är du säker på att den är fri från kvicksilver? Ja, sådär. Den är så blank och fin så den är bara att käka. Vi bryr oss om vad du äter. Gör det du också. Ulla Pelles attraktiva matlådor kan vara din räddning. Matstrategi för kloka människor. Så där ja, väskorna är packade, jobbmobilen avstängd, dörren är låst, nu är det semester. Det är en ganska viktig sak som du har glömt. Okej, vad är det jag har glömt? Du har glömt att släcka adventsljusstaken. Du kanske borde göra det. Men det är ju tredje advent.
men det är levande ljus. Vi vill att du ska njuta av livet och inte behöva vara orolig. Inga bekymmer AB har försäkringar som säkrar din fortsatta njutning utan bekymmer. Hallå? Går det bra? Jag är snart framme. Bra, jag har redan druckit för mycket uselt kaffe, ätit en torr macka och någon form av kaka. Jag är framme. Jag ringer när jag är på väg tillbaka. Varför ringde du nu då? Jag var tvungen att höra din röst bara. Jag är så nervös att jag knappt kan hålla i ratten. Hallå? Ja, det är Kim. Jag är framme. Allt har gått bra. Jag är vid grinden. Hej. Hej. Väntar du på någon? Nej. Du verkar lite nervös. Du verkar lite nyfiken. Jag vet. Sån är jag. Skitdryd. Hela livet. Jag har kört en bra bit och kände att jag behövde lite koffein. Men kaffet var inte så gott. Jag såg på ditt ansiktsuttryck att du inte heller gillade kaffet. Vad väntar du på? Jag väntar på att du håller käften. Jag är inte intresserad av vad du tror att du ser. Jag är inte intresserad av vad som intresserar dig. Fattar du? Stoppa in den där pajen i munnen och fundera på något annat. Går bra? Jag har namnet, men jag kommer inte ut. Va? Det finns två dörrar och jag kommer inte ut från någon av dem. Men är det inte någon mer kod för det då? Nej, det finns bara. Då får du ringa dem. Jag har gjort det. De svarar inte. Jag kommer. Ta det lugnt. Hur? Ja, men jag löser det. Vänta bara. Du, vad ringer man för taxi här i? Taxi. Vill du att den ska komma idag? Jag ber om ursäkt för att jag bryter tystnaden som du önskar, men med vilket håll ska du? Jag ber om ursäkt för mitt beteende förut. Det är okej, jag förstod ju att du var spänd över något. Ah, är det här? Det finns en fin badplats i närheten. Du kan stanna här. Säkert? Ja, stanna. Men vi är inte riktigt framme. Men det finns en poäng med det. Ska jag vänta? Vad gör du? Jag är här, såg du några kameror? Kameror? Nej. Jag menar övervakningskameror. Nej, inte de heller. Men det ser ju inte att de inte finns. Du får maskera dig. Men hur då? Jag fixar någonting. Vad är koden till grinden? 573. Hur kom du in? Står du med öppen? Ja, men det är den inte nu. Alla fönster är ju fan igenbommade. Jo, jag vet. Vänta, jag kom in på baksidan. Vart är du? Här är det ju låst. Hallå? Vad fan är det nu? Hallå? Vad fan är du? Jag är inne i huset. Jag hör dig. Fortsätt. Va? Äntligen. Ska vi dra? Ja, tack. Vad gör du? Men vad fan? Det här är ju dörren jag kom in igenom. Den är fan låst nu. Vad gör du? Jag försöker ringa dem. Men jag är ju här nu. Varför svarar de inte? Skit också. Vadå skit? Känner du? Vadå? Du luktar rök. Visst fan luktar det rök? Ja, jag tror det. Ja, de vet allt. De visste att vi skulle hit. Och nu brinner det. Men nej, det kan inte vara möjligt. Ja, det dyker upp ett problem och sen när det plötsligt börjar brinna. De kan ju inte bara elda upp hela huset. Nej, det är så här fungerat. De där jävla bränderna. Mormor kommer med bullar här. Okej, men mormor, vad ska vi äta för mat? Ja, men jag är ju mormor, jag kommer med bullar. Fast mormor, ska vi äta bullar till mat? Ja.
Vi bryr oss om vad du äter. Gör det du också. Ulla Pelles attraktiva matlådor kan vara din räddning. Matstrategi för kloka människor. Du är en sån där som inte tycker att man ska få fira advent och tända ljus. Men vet du, om vi inte tänder ljus, vet du vad som händer då? Då blir det ingen jul. Jag tycker att man ska få fira vad man vill. Jaha, så du är en sån där som tänker fira årsdagen för kristallnatten? Nej, det tänker jag verkligen inte. Jag hoppas bara att det inte börjar brinna. Brinna? Du, nere i Mellanöstern, där får de leva med krig varje dag. Du, ska vi titta på tv? Nej, det går inte för den är helt sönderbomban. De skulle önska sig en brand från några adventsljus kan lova. Vi vill att du ska njuta av livet och inte behöva vara orolig. Inga Bekymmer AB har försäkringar som säkrar din fortsatta njutning utan bekymmer.